Hej, mitt namn är Jen och idag tänker jag att vi ska kolla lite på regnbågsfeministen. Hon har helt plötsligt simmat upp till ytan igen. Och ja, det började med skratt och fortsatte i dramatik. Hon blev avslöjad för sin skrattretande narcissism och mytomani i ett avslöjande av haveristerna, och sedan så spottade hon polisen rakt i ansiktet via en artikel i Aftonbladet. Feministerna har inte direkt varit på hennes sida på senaste. För mig började hennes plötsliga flyt till ytan med den här tweeten från Frans Sporsén. Så här är Frans Sporséns tweet. Lämnar denna utan kommentar och backar sakta undan. Och så är det en bild på det här. European Commission. Och så står det här väldigt tydligt att the biographies were sent by the speakers. Det är alltså Linnea Claesson som själv har skrivit detta. Hon skriver: Linnea Claesson is human rights activist, feminist, blah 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 blah. And then på slutet så skriver hon: She has also played an important part in pushing the Swedish government and parliament towards a more equal society. Skojar. Hör ni hur jävla självgott det är? Och jag kan inte minnas senast som Linnea Claesson gjorde någonting som skulle påverka svensk politik, någonting överhuvudtaget, tills det visar sig att det här bara var en början. Det var tydligen så att Myra Åbäck Arman och Henrik Johansson från Haveristerna och Inte Rasismen har grävt längre och hittat det här. This gem, this mother gem. Här berättar Linnea Claesson om en väldigt känsloväckande händelse. Jag orkar knappt läsa vad det är hon har gått igenom, men det intressanta med detta är sedan kommentaren där hon alltså skriver: I have to tell you one of all the funny situations my hair and appearance has gotten me into. I was invited as one of the very few speakers to a colloquium with the European Commission. Förlåt, jag vet inte hur man uttalar det där. Fan vad pinsamt. Colloquium. I turned up in a leather jacket, sparkly pants, my hair and my attitude. Looked great, basically. Det visar sig då att vi tar detta punktvis. Så punkt ett där: I was invited as one of the very few speakers to a colloquium. Så skriver Myra så här: Claes som påstår sig vara en av få talare. Faktum är att det finns inte mindre än 40 listade talare och fler som tog sig till orda på plats. Så här är första lögnen. Ja, alltså det är väl mest så här en självförgyllande lögn, you know, whatever. In a coffee break before my speech, an ambassador from a European country started to hit on me and trying to convince me to go on a date with him. Okej. Okay. Men då står det här att Claesson påstår sig ha blivit raggad på en manlig ambassadör för ett europeiskt land. Men endast en ambassadör finns listad i deltagarlistan. Och det är en kvinnlig norsk ambassadör. Ja, jag vet inte. Hon kanske identifierar sig. Vem vet? Åh, gud. Och här står det: After having a monologue, blah, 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 so come on, Hattie. So I answered him, well, I am the head speaker, and then walked on stage. Så Claesson hävdar sig själv vara the head speaker, något som absolut inte stämmer. Hon är en av många talare första dagen, och andra dagen är hon en av fyra talare för en diskussionsgrupp. För det andra så finns det ingen scen, så hon kan inte ha stigit upp på scenen. Och Myra här, hon skriver också att, på tal om det här, den här tweeten som Frans Sporsén la upp, att det här är då när Claesson blir ombedd att skriva sin egen presentation, påstår hon sig själv haft en viktig roll att påverka både regering och riksdag mot att förbättra jämställdheten i Sverige. Hon menar då alltså den här eventet, de här två dagarna. Då har även en video från själva talet dykt upp. Där det är 2 minuter, mindre än 2 minuter, där hon pratar lite grann om
oss online och där hon sitter med det största leendet på läpparna och skryter om hur män hela hennes liv har försökt att ta henne. Hon sitter alltså där och ler det största leendet hon har kunnat le någonsin över att män vill våldta henne. Hon tar en sån stor stolthet i detta, vilket till största del är, om man kollar på hennes konto och om man kollar på vad hon säger, det är så tydligt för vilken människa som helst att detta är allegedly lögn på lögn på lögn, förmodligen. Hon är en jättestor narcissistisk mytoman, kanske, påstått, förmodligen. Det började alltså här. Hela det här eventet visar väldigt tydligt på hennes narcissism. Allegedly. Hur villig hon är att ljuga. Och hur viktig hon ser sig själv att vara. Händelsen visar väldigt tydligt på hur oseriöst vi bör ta hennes ord och hennes handlingar. Sen dök det såklart upp en något seriösare händelse där hon veckan efter detta har kommit till ytan, skriver på polisernas första minnesdag för bortgångna poliser, tror jag, någonting sånt heter det. Skriver en debattartikel om att poliser tycker att det är ocoolt, det är inte tillräckligt coolt att utreda våldtäkter. En jävligt osmaklig artikel om du frågar mig. För att ge er lite kontext så är det så här att hon tar själva det här inte särskilt coolt att utreda våldtäkter ifrån det här citatet från Uppdrag granskning. Uppdrag granskning säger: antalet anmälningar om våldtäkter ökar, men andelen uppklarade våldtäktsbrott sjunker. I flera år har frågan utretts och debatterats, men trender håller i sig. Inte ens en av 10 anmälda våldtäkter mot kvinnor över 15 år leder till åtal. Hur kan det komma sig att ett så avvarligt brott fortfarande inte prioriteras? Om man då läser den här artikeln så ser man en bild av att som jag tror att många idag är fullt medvetna av, att brott ökar i Sverige. Grova brott ökar i Sverige. Våldtäkter ökar. Mord ökar. Man känner sig inte särskilt trygg i Sverige. Och polisen får inte tillräckligt mycket mer resurser för att lösa de här brotten. Jag vill inte heller leva i ett samhälle där vi inte har resurser till att lösa våldtäkter. Jag vill inte leva i ett samhälle där våldtäktsmän går fria. Jag vill inte leva i ett Sverige där brott är så här pass högt. Jag vill inte leva i ett Sverige där män och kvinnor känner sig otrygga på våra gator. Jag vill inte leva i ett Sverige där barn blir varnade av hur de ska bete sig vid ett eventuellt rån. Jag vill inte leva i ett Sverige där barn rånar andra barn. Jag vill inte leva i ett Sverige där pojkar våldtar kvinnor. Jag vill inte det. Det här är ett seriöst samhällsproblem. Det här är inte ett problem med toxiskt maskulina poliser som inte tycker att det är coolt att skydda kvinnor. Att skydda kvinnor är nog det viktigaste som finns för många män och många poliser i det här landet. Och att spotta på våra poliser på det här sättet är vidrigt. Det har varit många poliser också som har varit ute och rytit ifrån mot den här vidriga artikeln. Junior, som är en kvinnlig polis, skriver: har tyckt att Linnea tidigare varit en tjej med vettiga åsikter, men det vände ärligt rakt av nu. Varken jag eller mina kollegor skiter i våldtäktsoffer. Vi gör allt för att fånga in svinen och ingen känsla är så bra som när man lyckas. Våldtäkter är svårt att utreda, men säg fan inte att vi inte försöker. Alla timmar vi spenderat på sjukhus med målsägande för provtagningar, alla timmar vi tröstat samtidigt som kollegor fortsatt jakten ut för att fånga in personen. Är det någon du ska klanka ner på är regeringen som inte ger oss tillräckligt med resurs och annorlunda lagstöd. Det är osmakligt. Det är vidrigt. Linnea Claesson har nu sagt om ursäkt och jag tycker att det är bra att hon ber om ursäkt. Jag tycker det är bra att det är så många som har sagt ifrån i detta. Inte riktigt som hon förstår vad det är hon har gjort fel, då hon bara verkar tycka att hon var otydlig i det hon menar, att hon tycker att det finns faktiskt bra poliser. Hon vill alltså hävda att det fortfarande finns poliser. Hon vill alltså hävda att
Hon står alltså fast vid att det finns poliser som inte utreder våldtäkter för att hon tycker att inte att det är coolt. Vilket är oärligt. Det är ignorant. En del i den här artikeln som stack ut för mig, som jag tycker vi kan kolla på, är denna. Det är större sannolikhet att män blir nedslagna på gatan än att kvinnor blir våldtagna. Ändå har polisen inte anmanat alla män att stanna hemma eller gå i grupp. Förmodligen för att ingen skulle acceptera den retoriken eller prioriteringen av polisens resurser om det var dagordningen, så ansvaret lämpas över på kvinnor själva. Att arbeta med att utreda mäns våld mot kvinnor anses nämligen inte särskilt coolt. Det är låg status. För att kvinnor är låg status. Det är svårt att komma till en annan slutsats. Kvinnors liv och frihet står helt enkelt inte så högt upp på dagordningen. Jag tycker att den här delen är så grymt talande över Linneas syn. Över hennes samhällssyn. Hennes syn på män framförallt. Det är större sannolikhet att män blir nedslagna på gatan. Ändå så är allt detta ett kvinnoproblem. Sveriges regering brydde sig knappt om att så jävla många män blir rånade varje dag. Så jävla många män blir nedslagna på gatan. Så jävla många män blir mördade varje år. Men regeringen sa inte ett piss fram tills att en kvinna blir skjuten i huvudet. Linnea Claesson bryr sig inte. Feminister bryr sig inte om sanningen. De bryr sig om att vinkla det. Sanningen till deras fördel. När en kvinna blir utsatt så gråter samhället. Det är mycket mindre så när det gäller män. Och män förväntas kunna försvara sig själva på ett annat sätt. Man tycker mycket mer synd om en kvinna när hon blir nedslagen än man gör när en man blir utsatt. Jag vet inte varför jag blev så jävla... Nej, jag tycker verkligen att det här är osmakligt. Det är tur att hon i alla fall bad om ursäkt. Jag vet inte hur mycket den ursäkten var genuin eller om den bara var så här saving face. Men jag tycker i alla fall att det är bra att hon insåg till slut att någonting i det hon gjorde var fel. Tack för att ni tittat. Förlåt för att jag blev... Jag blev så... Tack för att ni tittat. Om ni vill se mer så får ni jättegärna prenumerera på min kanal. Gilla den här videon och kommentera vad ni tycker. Jag har en Swish och ett PayPal ifall ni vill stötta mig där. Det betyder jättemycket. Då kan jag släppa fler videos och öka kvaliteten på mina videos. Tack så mycket. Hej.